Åh, jag älskar det här bollbadet. Det är så himla häftigt. Woohoo! Julian, vad gör du här? Varför leker du i bollbadet? Åh, hej Bridget. Men jag trodde att vi fick det. Ja, fast om jag låter dig leka här så måste jag ju låta alla de andra barnen leka här också. Och det går ju inte riktigt än. Så du får tyvärr avsluta nu. Men snälla Bridget. Åh, okej då. Oh, vad ska jag göra istället då? Bridget, vet du var Mia och Sara är någonstans? Jag har inte sett dem idag. Nej, men de är inte här. De skulle till doktorn idag. Båda två. Va? Men då har inte jag någon att leka med. Ja, fast kom igen, Julian. Det finns ju andra barn här också. Du får väl skaffa någon ny kompis eller lära att känna någon ny. Ja, okej då. Jag får väl försöka. Vem ska jag leka med? Du där, hörru. Ska vi leka? Nej, helst inte, Julian. Du är alltid så himla dum mot mig, så jag vill faktiskt inte leka med dig. Va? Dum? Nej, du vet ju att jag bara skämtar. Hur som helst. Jag tror att jag leker själv istället. Hej då. Va? Vad är det här? Åh, gud vad folk är konstiga. Är du redo för din första skoldag? Jo, men jag är lite nervös. Men det ska bli jättespännande. Ja, oroa dig inte. Det kommer gå jättebra. Kom nu så går vi in. Jag följer med dig. Där är rektorn. Hej Bridget, minns du mig? Karas mamma. Jag ringde lite tidigare. Ja, just ja. Åh, vad trevligt att träffas. Välkomna. Och Kara, välkommen. Jag hoppas verkligen att du ska trivas här. Du kommer ha jätteroligt. Tack så mycket. Det ska bli jättespännande. Okej, Kara, jag åker till jobbet nu. Så lycka till idag så kommer jag hämta dig sen när du slutar. Bridget tar hand om dig nu. Följ med mig här så ska jag presentera dig för de andra barnen. Jag ska bara samla ihop alla först. Hej allihopa! Nu har vi en ny tjej som ska börja idag. Så ställ er allihopa i en ring så ska jag presentera er. Ska vi ställa oss i en cirkel? Kommer det en ny tjej? Undrar vem det är? Så det här är vår nya elev Kara och hon ska börja här idag. Så varsågod och presentera dig och berätta lite om dig själv. Ja, där är den nya tjejen. Hoppas hon är cool. Tysta nu allihopa så att vi hör vad hon säger. Ja, tack så mycket Bridget. Jo, jag heter Kara och jag är 5 år och jag älskar att hålla på med gymnastik. Ja, hon gillar gymnastik. Det är ju bra. Jaså, gymnastik. Det är jag ju bra på också. Vi kanske kan leka tillsammans. Jag tror att jag ska gå och göra lite gymnastik nu eftersom vi ändå pratade om det. Öva lite. Åh nej, jag ramlar alltid när jag försöker det här tricket. Hej, jag heter Kara. Jo, hej. Jag såg dig. Jag såg dig under presentationen. Jo, jag tänkte bara säga att jag såg när du höll på med redskapen och jag gillar gymnastik jättemycket. Jag är faktiskt väldigt duktig. Ja, men det är jag också. Jag råkade bara ramla den här gången. Kolla, vi har likadana stövlar. Vilken slump. Och du har också en randig tröja på dig, precis som jag. Ah, det har jag faktiskt. Vad lustigt. Ah, vi blir säkert jättebra kompisar. Vill du följa med och kolla in bollbadet? Ja, det låter jättekul. Det gör vi. Okej, jag hoppar i först, så kan du komma efteråt. Åh, det där ser jättekul ut. Nu hoppar jag. Här kommer jag. Åh,
Oj, förlåt. Det var inte meningen att landa på dig. Nej, det är ingen fara. Det gjorde inte ont. Det här var jättekul. Men kan vi inte gå tillbaka till gymnastiksalen? Jag vill gärna prova redskapen. Okej. Wow, vad mycket energi hon har. Ah, ja, men det är coolt. Det gör vi. Okej, kolla nu när jag gör en kullerbytta i ringarna. Sådär ja, tada! Kolla, vad tyckte du? Visst är jag duktig? Okej, jag kan testa också. Alltså, jag kan ju redan, men jag tänkte finslipa lite. Här kommer jag och nu gör jag kullerbyttan. Sådär. Åh, vad duktig du är. Åh nej, jag brukar alltid vara bäst i skolan på gymnastik, men Julin är faktiskt också riktigt duktig. Nu har jag lite konkurrens. Jag måste se till så att inte han blir bättre än jag. Det måste vara jag som är nummer ett på gymnastik. Undrar var Julian är någonstans? Alltså gud, hörde du vad han gjorde mot den nya tjejen igår? Gud vad taskigt. Hej allihopa, här är jag tillbaka. Vad var ni igår? Jag fick leka helt själv. Eller hur? Vi hörde att du var jättetaskig mot den nya tjejen. Va? Vadå? Vad snackar ni om? Julian, vi var borta i en dag och så håller du på så här. Typiskt dig. Du kan inte lämna någon i fred. Vadå? Jag fattar ingenting. Vad snackar ni om? Alltså, Kara berättade för oss. Hon sa att du knuffade henne i bollpoolen. Att du var jättetaskig mot henne. Va? Det är inte sant. Jag hoppade i först och hon hoppade efteråt och det var hon som landade på mig. Men alltså, jag blev inte sur alls. Vi hade jättekul, alltså vi är kompisar. Bridget, vad är det som pågår med den nya tjejen, Kara? Ja, hon sa att du knuffade henne i bollbadet igår och att du var dum mot henne. Va? Men det är inte alls sant. Jag trodde att vi var kompisar. Jag trodde att vi kom bra överens. Jag fattar inte, varför säger hon så här för? Det är inte alls sant. Bridget, du måste tro på mig. Jag vet inte, hon har redan berättat sin version. Julia, du får faktiskt inte hålla på så här. Det är hennes första dag. Du kan inte hålla på och vara taskig mot andra barn på det här sättet. Haha, alla har gått på det. Ingen tror på Julian och alla tror på mig. Nu kommer jag att bli bäst i klassen på gymnasiet.